Filma bara 3 sekunder. Ja, hälsa på korgen, hälsa på korgen, jag hälsar på korgen. Varje dag när jag är ute och går, så hälsa på korgen, hälsa på korgen, hälsa på korgen. Jag säger hej, hur mår du, vill du ditt ha nu? En trevlig social tillställning det här med att vara ute och spela discgolf. Bajskorv eller bajskast. Lägger jag den? Varför står det träd i vägen för? Träd i vägen för? Träd i vägen för? Trädet! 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 Nej, vad högt! Fan också! Fast det är inte okej alltså, seriöst. Lite ruttet. Släpp då på den här jävla sporten! Ja, det är ju gata i alla fall rakt fram sen till korgen. Det här är en dag då daggen luktar lite ruttet. Att ge sig ut till skogen och vandra lite och kasta plast, det gör att vi blir så jävla mycket bättre på scen imorgon. Eller hur, Alex? Ja. Fattar! Filma bara 3 sekunder. Ja, hälsa på korgen, hälsa på korgen, jag hälsar på korgen. Varje dag när jag är ute och går, så hälsa på korgen, hälsa på korgen, hälsa på korgen. Och säger hej, hur mår du, vill du ditt ha nu? Det är jävligt bra kast. Det är jävligt smött. Det är lite bra ändå!